Game Gamer. Hej, hej. Ja, det är jag som är Mulle Mac. Jag tänkte vi skulle bygga båtar tillsammans. En gång byggde jag en bil av en massa gamla molioxer och mojänger. För jag ville fara till vägens ände för att se vad som fanns där. När vägen slutade började havet. Vad kunde finnas på andra sidan? Men man kan inte åka bil över havet. Några kraftiga stockar blev till en rejäl flotte. Men på havet gick vågorna höga. Det blev riktigt otrevligt. Jag holkade ur en kraftig trästam istället. Jo, det blev en kanot. Fast den var inte så sjövärdig. Finns det ett problem så finns det också en lösning. Jag spikade fast bräder på bottenstocken och det började likna en båt. Efter en lång och tung paddling rundade vi en udde och kom fram till ett båtvarv. Hon som hade varvet hette Kristina Columbus. Hon hade just byggt färdigt en båt som hon skulle segla jorden runt med. Kristina undrade om jag och Buffa ville vakta varvet medan hon var borta. Och det ville vi. Så gick det till när jag började bygga båtar. Vill du vara med? Så titta i bunten med ritningar på arbetsbänken där borta. Här du, här kan du välja vilken båt du vill ha. Ja, ta och bestäm hur båten ska se ut under till. Alltså, vilken kör den? Jaha, radion kallar. Hej Mulle, det är Kristina Columbus. Tack för att du vill ta över mitt varv. Jag har gjort av med nästan alla delar som man bygger med. Men jag glömde ju att säga att Doris Digital, ja, hon som du också känner, hon skickar ofta nya saker. Men det är ju för långt för dig att åka och hälsa på henne. Men vet du vad? Hon håller kontakt över radion. Bygg nu många fina båtar, för nu seglar jag. Hej då! Här samlar Mulle prylar som kan vara bra att ha. Nu gäller det att... För att styra båten använder du pil höger, pil vänster. För att bromsa och backa, pil neråt. Ja, hörde du, om vi nu tänker oss att du ska ut och ro, då får du använda piltangent uppåt som åror. Och varje gång du trycker, då är det ett årtag. Men ska du sen svänga, då är det pil höger och pil vänster. Och då du bromsar,
Då trycker du pil neråt. Radion igen. Halleluja. Ja, det är Sigurd. Det vore trevligt med ett besök. Kyrkan. Där har vi prästen. Ja, inte vet jag om det är Guds pekfinger eller om jag bara är glömsk. Nej, nu har Bibeln min hamnat någon annanstans än under min arm. Har du sett till? Men tar jag den? Nej. Aj, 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 aj. Ja, då lär det nog bli en vimsig predikan på söndag. Ja, vad ska han tro då? Han där uppe. Bränslet är slut. Vilken tur att vi kan ta oss vidare på annat sätt. Nej, nu måste jag hem och äta. Radioanrop. Mulle, är du där? Det här är Viola. Jag tar gärna emot besök. Följ kusten söderut. Under bron så bor jag i viken. Känner du lukten? Här gör man surströmming. Strömmingsfrakt för fartyg med kurs på Myrön. Passar det din båt? Ja, nej, den frakten är nog för tung för den här båten jag har nu. I sitt eget skrov. Tja, det är Doris. Du snackar om IT-ålder.
2-3 klick, ett par surfarvänder på internet. Och man kan kolla in grejer och bygga båtar med över hela världen. Jag har lagt ett gäng i ditt lager. Vi ses. Hej då! Du, jag vill bara säga en sak. Och det är det att snart sjunker den här med den här. Tja, det är Doris. Du, snacka om. Det finns inget skrot. Allt skrot är bara gamla molioxer och mojänger som kan användas på nya sätt. Du, jag vill bara säga en sak. Och det i det här exemplet kommer vinden från väster. När du seglar så använder du piltangenterna för att öka och sänka farten. Om seglet är helt utsläppt och står och fladdrar i vinden, ja, då får ju båten ingen fart alls. Men om du med hjälp av piltangenterna drar in det så att vinden får tag i seglet, då får båten fart. För att styra båten använder du pil höger, pil vänster. För att bromsa, pil neråt. Ja, det går ju inte att segla rätt mot vinden. Istället så måste du åka i zigzag och det kallas för att kryssa. Om du har vinden rakt bakifrån så ska du fälla ut seglet så mycket det går. Det kallas för att länsa. Så du vill roder saknas. Man kan ju inte styra båten. Hej Sam, du ville visst träffa mig. Ja, det stämmer bra. Kom in. Kom in så ska jag berätta något för dig. Ända sedan jag var liten har jag undrat vad som egentligen hände Fabian Fälting, dykaren. Jag växte upp hos farfar och farmor i Nantucket. Vart mina föräldrar tog vägen, det vet jag inte. Mitt liv är fullt av försvunna personer. Det är kanske därför jag skriver berättelser om människor som försvunnit. Det är ju ett sätt att få tillbaka dem. Farfar sa att Fälting var den järvaste dykaren från Vrakviken till Kyrkön. Fälting var hård som flinta på ytan, men inuti var han lika skör som kristallglas. Det är det som är riktigt mod, sa han.
Att ha förstånd att vara rädd, men ändå våga något utanför sig själv. Och nu skriver jag en bok om fälting. Det är det viktigaste jag har gjort i hela mitt liv. Jag har hört att han bodde i en stuga längs med floden, förbi mitt hus och längre in i skogen. Jag vill att du åker dit och letar efter hans dagbok. Tror du att du kan och vågar det, Mulle? Ja, man är ju nyfiken. Och det kanske finns någon mollejox där man kan ta med sig därifrån. Tack. Det här är så himla spännande. Hungrig på sjön? Nej, nu måste jag hem och äta. Jaha, där har vi en bensinmack. Ja, längre ut än så här åker vi inte. Där ute är stora öppna havet och det är för stort för oss. Kanske en annan gång. Men då tar vi nog oss fram på annat sätt. Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej! Åh, hej!
Min kista är tom. Jag måste hem och få något i magen. Mulle, det är Doris Digital. Jag fick mejl från Kristina Columbus. Hon skickade en urhäftig ritning över ett skrov till dig. Jag la den bland dina andra ritningar. Du, ett litet tips. Här har vi en typisk trygg familjebåt med bra grepp i vattnet. Tjusigt bygge. I det här exemplet kommer... Soppa saknas. Tanken är inte bara tom. För låg bro.
Undrar. Du, ställ ut båten och se hur kul den är. Här har vi båtutställningstävling. Vill du veta hur kul din båt är? Ställ ut så sätter jag poäng. En riktigt kul båt, den ger jag medalj. Jaha, ett poäng. Men inte särskilt kul båt. Jaha, radion kallar. Hej Mulle, det är Kristina Columbus. Tack för att du vill ta över mitt varv. Jag har gjort av med nästan alla delar som man bygger med. Men jag glömde ju att säga att Doris Digital, ja, hon som du också känner, hon skickar ofta nya saker. Men det är ju för långt för dig att åka och hälsa på henne. Men vet du vad? Hon håller kontakt över radion. Bygg nu. Klickar du på kajen så kommer du till båten. Här ligger ju pastorns bibel och skräpar. Ja, han är inte lite glömsk den där. Kyrkön! Där har vi prästen. Ja, det var hyggligt av dig, Mulle. Tack. Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Och du, den som giver han ska få tusenfalt åter som bekant. Här får du en pryl att meka med.
snacka om IT-ålder. 2-3 klick, ett par surfarvänder på internet. Och man kan kolla in grejer och bygga båtar med över hela världen. Jag har lagt ett gäng i ditt lager. Vi ses, hej då! Dags att välja köl. Alltså, det här skrovet. Här du, här kan du välja vilken båt du vill ha. Du, ett litet tips. En bra båt att ro med. En bensintank. Den kommer från en Sputnik. Alldeles säkert. Det finns inget skrot. Allt skrot är bara gamla molyjok. Fänder i fören. Hejdar hela skeppet. Mm, bra lucka. Den där motorn har mött både vithajen och... Den här... Looking good, som vi säger i Amerikat. Mm. Du, ett litet tip. Här har vi en typ. Det här skrovet ger dig en snabb och lätt. Det blir nog bra på sitt eget sätt. Det finns ju ingen ratt. Hur ska du då kunna styra? Va? Åh, hej. Kyrkön. Där har vi prästen. Längre ut än så här åker vi inte. Där ute är stora.
Oho, snacka om snitt. Här på ön bor Viola Wallmark. Nej, men tänk att du skulle komma förbi. Jag har en grej till en båt som har legat och skräpat ett tag. Den kan ju du ta. Blir man av med den? Tackar, tackar. Jag behöver vattna mina odlingar på Storön. Du anar inte vad mycket vatten det går åt. Kan du frakta dit lite? Nja, knepigt värre. Har ingen tank att ta vatten i. Brymden, hallå hallå. Doris, digital anrop. Det finns inget skrot. Ja, det är min gamla pyjamas. Jag har den som segel nu. Periskop. Har suttit på en ubåt. Mm. Mm. Undra just. Glöm inte att lämna doktor Beinbrocks väska till Birgit. Han kan behöva den. Ring bergaren! Skutan har sprungit läck. Det bara forsar in vatten. Det finns inget skrot. Allt skrot. Här ligger ju pastorns bibel och skräpar. Ja, han är inte lite glömsk den där. Kyrkön. Där har vi prästen. Ja, det var hyggligt av dig, Mulle. Tack. Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Och du, den som giver han ska få tusenfalt åter som bekant. Här får du en pryl att meka med.
Jaha, då var det någon på radion igen. Norra kustens lokalradio. Dags för väder. Då blir det blåst från sydväst. Men vinden är svag, knappt mer än en flämtning över havet. Och på himlen. In här har vi Birgits bageri. Här kommer väskan som doktorn har glömt. Jaha, den kan jag ta hand om. Doktorn hälsar förresten att du ska ha de här pillren. Det är mot Buffas sjösjuka. Här, Mulle, ska du få något som jag tror att du har användning av. Det är ett sjökort över labyrinthavet. Du vet, det är där Mia Minardi har sin koloni. Hon är så förtjust i dig så att jag tror att hon uppskattar att få besök. Nu förstår du. Nu har vi fått en bit sjökort som visar vägen till Mia Minardi. Det var inte dumt. Här ligger ju pastorns bibel och skräpar. Ja, han är inte lite glömsk den där. Radion igen. Hallå, hallå. Här är jag, Kristina Columbus. För låg bro och för hög mast. Det blir bara att vända det. Herregud, nu får bergaren komma för nu tar hon in vatten. Tjena, gissa vem det är. Det är Doris i... Det finns ingen... En bensintank? När Kristina Columbus släkting Kristoffer Columbus upptäckte Amerika hade han en på pricken. En fin gammal grunka. Jo, det var så här förstår du, att när en arabisk sheik skulle gifta sig hade han... Här har vi en... Ja, med den här kölen får du en stabil och bra båt. Inte så snabb och livlig, men lätt att hålla kursen med. Här har vi en typisk trygg familjebåt med bra grepp i vattnet. Inte så snabb, men sjövärdig för sin storlek. Thank you.
Det finns inget skrot. Allt skrot är bara gamla molejoxer och mojänger som kan användas på nya sätt. Har man sett på attan? Där flyter ju Pias badring. Vi lämnar den till Birgit. Oj, vad vi kränger! I när har vi Birgits bageri? Du, kan inte den här badringen vara Pias, montro? Ja, men visst. Den ska jag ge till Pia. Skulle du smaka med en kopp kaffe nu? Jo, jag tackar, ja. En god fika säger man inte nej till. För låg bro och för hög mast. Det blir bara vändade. Oj, vad det blås. För låg bro och för hög mast. Det blir bara vändade. Dags att åka hem. Buffa må illa. Mulle, det är Doris Digital. Jag fick mejl från Kristina Columbus. Hon skickade en urhäftig ritning över ett skrov till dig. Jag la den bland dina andra ritningar. Puss, puss. Ro, ro till Fiskeskär eller vart du nu vill. Små ror passar mindre båtar. Vrida och vänd. Du, ett litet tips. Ja, en båt utan köl ger inte mycket. Ja, en djup köl hindrar att... Mojänger och molejoxer, mackapärer och megafixer. Allt kan man använda på nya sätt. Glöm inte att lämna Dr. Beinbrocks väska till Birgit. Han kan behöva den. Där sprang hon läck. Nu blir det bärgning. Har man sett på attan? Där flyter ju Pias badring. Vi lämnar den till Birgit. Jaha, då var det någon på radion igen. Hallå, hallå. Det här är ett anrop från båttävlingen. Aj, aj, nu läcker hon som ett sål. Jag får ringa bärgningsbåten. Kom, då... Kyrkön, där har vi prästen. Ja, man tackar, man tackar. Ja, då blir det predikan på söndag igen.
Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Vad är det du brukar säga, Mulle? Det är Molly Joxer, va? Jaha, du. Molly Joxers tack för att du hittade Bibeln min. Radion igen. Hallå, hallå. Det här är ett anrop från båttävlingen. Vi meddelar härmed att tävlingen har öppnat och att alla deltagare är välkomna att komma och pröva hur snabba båtarna är. Enklaste vägen hit är att man från Mulles varv följer fastlandet norrut. Det är uppåt på sjökort. Nå, min vän. Har du kunnat ta dig till stugan och hittat dagboken? Nej, det är värre med det. Det var illa. No well. Ska det bli någon bok skriven så måste jag nog sätta mig och knattra nu. Ja, då får jag väl vidare då. Mm, bra båt. Du, ett litet tips. Byter du skrov på den där båten, då kommer du behöva sätta på... Ja, en båt utan köl ger inte mycket motstånd i vattnet, men å andra sidan driver båten lätt med vinden. Ja, en djup köl. Vem? Jaha, radion kallar. Hallå, hallå. Det här är ett anrop från båttävlingen. Vi meddelar härmed att tävlingen har öppnat och att alla deltagare är välkomna att komma och pröva hur snabba båtarna är. Enklaste vägen hit är att man från Mulles varv följer fastlandet norrut. Det är uppåt på sjökort. Efter en stund hittar du en vik med en ö mitt i. Tävlingen går runt den lilla ön. Känner du lukten? Här gör man surströmming. Men se Mulle! Kan du ta ett laströmmingsburka till myrarna på myren åt mig? Jo då, det är klart att jag kan ta den frakten. Slutsoppa! Det blir till och ro... Åh, hej! Tjena, gissa vem det är? Det är Doris i cyberspace. Jag har köpt lite fina grejer till dig. Den här hytten fick jag av Lawrence av Arabien. Vad tror du inte? Den där champagnehinken kommer från ett franskt slott. Jajamensan. Riktig. En stor och rejäl tank. Vrida och vända, fundera och fixa. Till slut har man hittat på något nytt med gamla grunker.
Man vill prata med Mulle. Norra kustens lokalradio. Hallå alla båtmänniskor. Det här är väderprognosen. Och idag blir det vind från norr. Men vinden är svag. Knappt mer än en flämtning över havet. Och på himlen blir det lagom mycket moln. Ja, det var allt jag hade att säga för ögonblicket. Klart slut. Ja, här bor myrarna. Jaha, så det passar sig att ta med strömming idag. Jo då, här glittrar det av havets mättande silver minsann. Strömming i massor. Nej, inte för att skulle ha något egentligen med. Jag kan väl ta en skvätt bensin och en surströmmingsmacka om du ska snylta på myrens tillgång. Hörde du, stäng av motorn! Ljudet skrämmer ju sälarna! Jaha, radion kallar. Norra kustens lokalradio. Ja, då ska jag berätta att det kommer att blåsa från väster. När det gäller vinden blir den lagom stark. Inte för mycket, inte heller för lite. Så kommer solskenet att flöda. Ja, det var allt jag hade att säga för ögonblicket. Klart slut. Hörde du, stäng av motorn! Ljudet skräp... Bra att vi... Hövaligen, hyggligt bygge! Här ligger ju pastorns bibel och skräpar. Ja, han är inte lite glömsk den där.
Bra att vi... Någon anropar Mulle. Hallå, alla båtälskare. Jag förstår att ni sitter där ute i era kajuter och väntar på vädret. Och, men vinden är svag, knappt mer än en flämtning över havet. Och på himlen blir det lagom mycket moln. Ja, det var allt jag hade att säga för ögonblicket. Klart slut. Bra att vi inte har någon motor. En sån skulle ju skrämma sig. Du, ett litet tips. Byt. Bra båt. Jaha, där har vi en bensinmack. Hörde du, stäng av motorn. Ljudet skrämmer ju säl. Åh, hej. Bra att vi inte har någon motor. Här har vi Mias kollo. Nej men Mulle, vad bra att du har lyckats leta dig hit. Var det svårt att hitta i labyrinthavet? Ja, det gick bra. Men man får vara noga när man styr. Hur har du det här på kollo? Jo då, det är bra. Men barnen har frågat om de inte kan få åka båt någon dag. Skulle du kunna ta med dem ut på sjön, tror du? Ja, just idag har jag inget att sätta dem på i båten. Men jag ska hålla ögonen öppna. Hittar jag något som de kan sitta på så ska det inte vara några problem. Vad jag kan se i alla fall. Jag visste väl det. Du brukar ordna det mesta. Här har du förresten en vattentank som är över. Den kan du säkert använda på något sätt. Tack du. Tack. Ja. Nej.
Nu ska jag åka vidare. Hej då. Bra att vi inte har någon motor. En sån skulle... Ser man på. Suverän skuta. Jaha, då var det någon på radion igen. Norra kustens lokalradio. Dags för väder. Då blir det blåst från sydväst. Men vinden är svag. Här på ön bor Viola Wallmark. Mulle Meck, vad bra. Jag behöver vattna mina odlingar på Storön. Du anar inte vad mycket vatten det går åt. Kan du frakta dit lite? Snart tankar tar klart. Här finns det resurser. Längre ut än så här åker vi inte. Där. Ska man transportera vatten över sjön? Jo men. Om det är söt vatten som behövs fraktas över salta hav blir en gammal ångpannetank bra. Kyrkön, där har vi prästen. Ja, man tackar. Ja, då blir det predikan på söndag igen. Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Vad är det du brukar säga, Mulle? Det är Molly Joxer, va? Jaha, du. Molly Joxers tack för att du hittade Bibeln min. Jaha, där har vi en bensinmack. Hörde du, stäng av mot... Bra. Här har vi Mias kollo. Alla barn ombord. Alla får plats. För här finns det prima kyrkbänkar att sitta på. Tack Mulle, det var verkligen bussigt.
Ta den här gamla kompassen som tack. Den är från skonaren Albertina. Du behöver nog den bättre än jag. Du ska ha tack. Den här blir bra att ha när dimman tjocknar. Hej då. Bra att vi... Herregud! I när har vi Birgits bageri? Du, kan inte den här badringen vara Pias, montro? Ja, men visst. Den ska jag ge till Pia. Här kommer väskan som doktorn har glömt. Jaha, den kan jag ta hand om. Doktorn hälsar förresten att du ska ha de här pillren. Det är mot Buffas sjösjuka. Skulle det smaka med en kopp kaffe nu? Jo, jag tackar, ja. En god fika säger man inte nej till. Radio anrop. NKL. Ja, det. Att då få komma ut på havet. Har man sett på attan. Där flyter ju Pias badring. Vi lämnar den till Birgit. Nu höll det på att gå illa. Ja, längre ut än så här åker vi inte. Kompassen visar vägen i dimma. Oj, vilken dimma. Här inne i dimman bor Svarte Sven. Svarte Sven, han är inte som andra han. En del påstår att han har varit pirat, men jag vet inte jag. Ingen har i alla fall sett hans ansikte. 15 gäster på dömans kista, Mullemäck. Mareld och Malström. Den sjunde vågen kan krossa allt. Välkommen du, Mulle. Det är inte många som vågar sig hit till Svartskär. Så du vill veta mer om han Fabian Fälting? Dykarbasen? Stålsätt dig. Är du säker på att du törs? Ja. Fabian Fälting var en dykare det. Han gick på djup som ingen annan mänsklig varelse nått. Han såg sånt i havets avgrunder som människor inte ska se. Men en gång gick han, Fabian Fälting, för djupt i förlätt dykardräkt. Och då, där nere, i mörksens mörker, i djupsens djup.
i gypsens djup. Där varelser som aldrig sett ljus, aldrig känt värme, där. Nej, jag ska nog inte berätta mer. Du skulle ändå aldrig tro mig. Törst du då? Nå. Här är en gammal karta. Får se om du kan ta dig fram till Hanses gamla stuga. Nej, men ser man på. En del till sjökortet. Här ser man ju var Fälting bodde. Jaha, radion kallar. Hej Mulle, det är Kristina Columbus. Tack för att du vill ta över mitt varv. Jag har tagit med nästan alla delar som man bygger med. Kyrkan! Där har vi prästen. Ja, man tackar, man tackar. Ja, då blir det predikan på söndag igen. Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Vad är det du brukar säga, Mulle? Det är Molly Joxer, va? Ja, du. Molly Joxers tack för att du hittade Bibeln min. Ja, här bor han den där författaren. Jaha, då var det någon på radion igen. Norra kustens lokalradio. Här är väderrapporten. Det kommer att blåsa från nordost. När det gäller vinden blir den lagom stark. Tänk va, det är här Fabian Fältings stuga ligger. Det var inte lätt att ta sig hit, men nu är vi framme. Där ligger en bok. Vet du, jag tror att det där är Fältings dagbok. Tänk va, det är här Fabian Fältings stuga ligger. Det var inte lätt att ta sig hit, men nu är vi framme. Välj en sida där du klistrar in båten. Vad ska båten heta?
Välj en sida där du klistrar in båten. Klicka sedan på pilen. Det finns inget skrot. Flott skrov, hörru. Du, ett litet tips. Byter du Hej och hå, ut på böljan den blå. Radioanrop. NKL, Norra Kustens lokalradio. Dags för väder. Då blir det blåst från sydväst. Men det är superstopp. Sam, titta vad jag hittar längre upp för älven. Jag tror att det är Fältings dagbok. Det står FF på den. Det ser jag direkt att det är. Fantastic. Nu har jag mera material till min bok. Mulle, kom med in så ska jag berätta mera. Åh, tack. Helt otroligt. Fantastic. Vet du vad min farfar brukade säga mer? Jo, att Fälting hade en dröm. Och det var att komma till Vargön och Vrakviken. Och där skulle han upprätta sin bas som tungdykare. Där skulle han gå ner i djupens djup. Han hade fått för sig att det fanns något speciellt i trakten kring Vargön. Ja, du kanske måste åka vidare. Jo, jag måste nog det. Vi hörs. Tack. Det här är så himla spännande. Här är ett trevligt ställe. Surströmmingsfabrik. Du, ställ ut båten. På Myrön bor alla myrarna. En kyrkan. Birgits bageri och parras. Ja, här har vi mitt varv. Birgits bageri och här har vi viola. En gång i urtiden satte en jätte ner sin fot här. Och då blev ön så här. 15 gastar på dödmans kista, du. Här på Dödskallön har det funnits pirater i hundratals år. Förr i tiden var det här på Smuggelskär som smugglarna träffades. Men det fick inte vara månsken när de hade sina möten, för de ville inte att någon skulle se dem. Du, se upp. Där är ju ett grund i vägen. Du, se upp. Där är ju ett grund i vägen. Välj en sida där du klistrar in båten. Vad ska båten heta? Välj en sida där du klistrar in båten.
Klicka sedan på pilen. Vill du verkligen byta ut den här båten? Vilken båt vill du bygga nu? Välj sida och klicka. Radioanrop. Hallå, it's me Sam igen. Du anar inte vad jag har hittat i den gamla boken du plockade fram. Du måste komma hit. Det är helt otroligt. Här ligger ju pastorns bibel och skräpar. Ja, han är inte lite glömsk den där. Någon anropar Mulle. Norra kustens lokalradio. Hej, hej allesammans. Vädret här. Vinden kommer från nordväst. Och det kommer att blåsa på bra. Och usch, regnet kommer att ösa ner. Ja, det var allt jag hade att säga för ögonblicket. Klart slut. Hej Sam. Du ville visst träffa mig. Jättekul att du kommer på besök. Du anar inte vad jag har hittat. Jag har hittat en bit av en gammal karta. Den låg i Fältings dagbok. Den visar vägen till Vrakviken. Va? Kan du tänka dig? Fälting, den gamle filuren som gömde kartan i sin dagbok. I alla år har den legat där uppe i stugan och väntat på att någon skulle hitta den. Nu ska du ha kartbiten, Mulle. Du är rätt person att undersöka Vrakviken. Varsågod och lycka till. Nej, dra på trisser, herregud. Sjökortet som visar hur man hittar till Vrakviken. Tack du Sam. Nedrans hyggligt av dig och ge det till mig. Det här är Storön. Här odlar Viola Wallmark en särskild blomma som ska ha en jäkla massa vatten. Mm, där i dimman bor den där mystiska svarte Sven. Här i Vrakviken har många fartyg sjunkit. Det är en... Slå på trisser. En riktig raritet. Här har vi Fältings dykardräkt. Tänk så många som har letat efter den. Vilken båt vill du bygga nu? Välj sida och klicka på pil.
här på ön bor Viola Wallmark. Hej, vill du höra en rolig historia? Vad sa den lilla visaren till den stora? Vi möts om en timme. Någon anropar Mulle. 15 gäster på dömans kista, Mulle Mäck. Kan du inte ta med en hund med mig? Hunden är till Luther. Och innan går det hos Bagarbygget. Och båten välter! Det är kallt i vattnet. Hoppas bergarna har med sig varm choklad. Någon anropar Mulle. I när har vi Birgits bageri? Du, kan inte den här badringen vara Pias, Montro? Ja, men visst, den ska jag ge till Pia. Fint att du kommer förbi. Här är Luther, den där hunden som ska ut till Svarte Sven. Tar du med honom nu? Ja, den där jycken får man nog inte ombord om man inte har hundkoja. Ja, djupvattnets gamla korvmoj kan komma till pass. Den här hytten fick jag av Lorenz av Arabien. Ja, visst. Bra hytt för stor akter. Kul grunka till en brandbåt. Rund och fin i formen. Sitter bra. Flätat tält. Fluffigt och fint. Fiffigt vid förliga vindar och fint väder. Hundkojan är nödvändig när... Hallå, hallå, hjälp! Hallå, behöver hjälp här? Det har knasat till så här, va? Det är struligt, det är lite struligt här liksom. Kommer ingen vart? Du, hörru, kan du inte dra mig loss? Med min jättestarka motor kommer du loss som ingenting. Håll i dig! Kunna köra igen. Ta den här grejen och bygg något med den, Mulle. Head. Storön, här odlar Viola blommor som behöver otroligt mycket vatten. Ja du,
nu har vi räddat de där blomstren från att torka ihjäl. Det var jäkla bra gjort det. Och du, jag har hittat en fin pinne, ja. Vet du vad jag ska göra med den? Meta. Då kan jag fiska när jag blir hungrig. Man får inte vara dum. Här är Vrakvik. Vraken! Efter alla stormar, grund och svåra vågor, herregud, här är den, vrakviken! Om man vågar kan man dyka ner till botten här. Jag har länge längtat ner i djupet, men utan en hel dykardräkt går det inte. Ligger ett flygplan. Det var det här Fälting ville komma åt. Mojänger och molljuxer, detta är stort. Längre ut än så här åker vi inte. Där ute är stor riktig ruta och mahognydäck på köpet. Man vill prata med Mulle. NKL, Norra kustens lokalradio. Här är väderrapporten. Det kommer att blåsa från nordost. Och det kommer att blåsa på bra. I när har vi Birgits bageri? Fint att du kommer förbi. Här är Luther, den där hunden som ska ut till Svarte Sven. Tar du med honom nu? Självklart. Självklart.
Glöm inte att lämna doktor Beinbrocks väska till Birgit. Han kan behöva den. Amen. Nu är Buffan sjösjuk. Det är bara att vända hem. In här har vi Birgits bageri. Hej! Jag har med mig doktorns väska. God dagens. Så du har plockat upp den där väskan nu igen. Doktorn är då otroligt slarvig. Men här är sjösjukmedicin till Buffa i alla fall. Vem är det där? Det här, det är den världsberömda prinsessan Maria Dolores Garcia Colón. Och hon vill ut och åka båt. Tror du att du kan ta med henne ut på en tur? Men du, det måste vara en riktigt lyxig båt. En bekväm lyxkryssare. För det här är en kvinna med pretensioner. Jo, men det är klart. No. Caramba. Basta. Hellre äter jag soppe på okokta i spikskor än att åka med denna i skorv. Nej, nu höll det på att gå illa. Nu lutar det otäckt. Där i dimman bor den där mystiska svarte Sven. Oj, vad det blåser. Båten välter! Det är kallt i vattnet. Hoppas bergen har med sig varm choklad. Hallå, behöver hjälp här. Det har knasat till så här, va? Det är struligt, det är lite struligt här liksom. Kommer ingen vart. Du, hörru, kan du inte dra mig loss? Med min jättestarka motor kommer du loss som ingenting. Håll i dig. Bra! Schysst att kunna köra igen. Ta den här grejen och bygg något med den, Mulle! Ja, då drar vi upp en firre till då. Det här är Stora ön. Mm.
Kompassen visar vägen i dimma. Oj, vilken dimma. Du, vi har en kompass. Jag har ställt in kursen till Svarte Sven. Du ska bara styra båten så att den rörliga pilen ligger mot den ritade som ligger under. Så kommer vi rätt. Radion igen. Norra kustens lokalradio. Lystring, lystring. Jag ska berätta vad det blir för väder. Det kommer att blåsa från söder. Ja, då drar vi upp en firre till då. Här är labbet för... Kompassen visar vägen i dimma. Oj, vilken dimma. Du, vi har en kompass. Jag har ställt in kursen till Svarte Sven. Du ska bara styra båten så att den rörliga pilen ligger mot den ritade som ligger under. Här inne i dimman bor Svarte Sven. Jag hör fnysningar och svansviftningar. Det måste vara hunden Luther du har med dig, Mulle. Du ska ha en gammal skördetröska som tack för besväret. Du samlar ju på mojänger. Ja, men du, Viola Wallmark, då kan jag ju hjälpa henne med algskörden. Ja, om du hjälper henne med den, ska du passa upp. För det kan finnas... Ja, du får själv upptäcka det. Mojänger och den där skördetröskan kan man använda i Violas... Jo du, amerikansk... Oho, snacka om snitt. Ser snyggt ut. Radion igen. Norra kustens lokalradio. Här är väderrapporten. Det kommer att blåsa från nordost. Men vinden är svag, knappt mer än en flämtning över havet. Här på ön bor Viola Wallmark. Här är en molliok som du kan ha nytta av i din algträdgård. En algskördetröska. Jag ska ta och skörda åt dig.
Jättebra, Mulle. Det behövs verkligen. Men se man på. Det här måste ju vara gamle Fältings legendariska dykarhjälm. Herregud, vilket fynd! Behöver du tanka? Där är en mack. Jäklar! Mobilen ramlar i vattnet. Vad fan? Nej, men vad gör jag? Hallå du, snubben. Kan du plocka upp min mobil? Jag har lite bråttom. Det kan du lita på. Med min dykarutrustning här så är det en smal sak att ta upp både det ena och det andra. Bra! Ta den här grejen och bygg något med den, Mulle! Hörde du, stäng av motorn! Ljudet skrämmer ju sälarna! Här är vrakviken. Man vill prata med Mulle. Norra kustens lokalradio. Ja, då ska jag berätta att det kommer att blåsa från väster. Men det är superstormvarning. Se upp, för snart sliter stormen rever i vattnet och vindhål i himlen. Och usch, regnet kommer att ösa ner.
Ja, det var allt jag hade att säga för ögonblicket. Klart. Ligger ett flygplan. Det var det här Fälting ville komma åt. Mojänger och molljuxer, detta är stort. Den där du, den måste ha suttit på ett riktigt stiligt flygplan. In här har vi Birgits bageri. Vem är det där? Det här, det är den världsberömda prinsessan Maria Dolores García Colón. Och hon vill ut och åka båt. Tror du att du kan ta med henne ut på en tur? Men du, det måste vara en riktigt lyxig båt. En bekväm lyxkryssare. För det här är en kvinna med pretensioner. Självklart. Självklart. Härmed utdelar jag en lyxmedalj för den förnämsta, fabulösa, mirakulösa lyxkryssning som jag någonsin fått uppleva. Om du klickar här. Vilken båt vill du bygga nu? Välj sida och klicka på pilen. Välj en sida där du klistrar in. Vad ska båten heta? Hej. Det finns ju ingen ratt. Nu ska du... Du, ställ ut. Här har vi båtutställningstävling. Vill du veta hur kul din båt är? Ställ ut så sätter jag poäng. En riktigt kul båt, den ger jag medalj. 5 poäng. Bättre kan det inte bli. Mästarklass. Hur kul som helst. Välj en sida där du... Vad ska båten heta? Mm.
Kyrkön. Där har vi prästen. Ja, man tackar, man tackar. Ja, då blir det predikan på söndag igen. Varsågod. Jo, jag hittade den när jag var ute och åkte. Ja, herr Mulle. Ta en bit tårta. Den blev över från kyrkaffet. Då står du ett tag till ute på sjön. Man tackar. Vill du sluta spela? Klicka här.